Nästa. Jag sätter in igen här. A minus B i parentes i kvadrat är lika med A upphöjt till 2. Så där är 2AB och där är B upphöjt till 2. Så det är vårt A, det är vårt B. Så A nu då har vi parentes 2x minus 5i upphöjt till 2. Då har vi 4x parentes i kvadrat minus 2 multiplicerar med 2x multiplicerar med 5i och där är med 5i parentes i kvadrat. Så har vi 16x upphöjt till 2, subtraherar med 20xy och där är med 25i upphöjt till 2. B. Så har vi 0,5x, subtraherar med 10 parentes i kvadrat. Så det här är vårt A, det här är vårt B. Så har vi 0,5x parentes i kvadrat, därför vi har två faktorer. Subtraherar med 2 multiplicerar med 0,5x multiplicerar med 10, sen adderar med 10 upphöjt till 2. Så har vi 0,25x. 5 gånger 5 är 25, men vi har två decimaler. Så har vi 0,25x upphöjt till 2. Subtraherar med 10x, därför att hälften av 2 är 1, så har vi bara 10 kvar. Och därmed 100. C. Så har vi 5x, subtraherar med 0,2, parentes upphöjt till 2. Det är vårt A, det är vårt B. Så gör här under, så har vi 5x, parentes upphöjt till 2. Subtraherar med 2, multiplicerar med 5x, alltså vårt A, det blir 0,2. Addera med 0,2 upphöjt till 2. Så har vi 25x upphöjt till 2. Subtraherar med 2x. Alltså 20% av 10 är 2. Och sen addera med 0,04. 0,2 multiplicerar 0,2 är 4, men vi måste ha två decimaler. Jag ser att jag gör fel här i början här. Den här är 2, inte 4. Det här är 2, så det måste vara här 4x upphöjt till 2.